Ja, men jag är ju född och uppväxt i Nynäshamn och började spela hockey där när jag var, jag skulle tro att jag var 5-6 år när man började fara runt på rinken där nere. Sen började man väl organiserat när man var i 7-årsåldern och sen så rann det på rätt så bra där. Sen kom det ju en herre till Nynäshamn och tränade Nynäshamns A-lag som heter Leffe Bork. Så jag blev ju upplockad i A-laget när jag var 15 var jag ju. Så jag spelade ju mina första division 1-matcher med Nynäs då, som på den tiden fanns det ju bara 4 division 1-serier och sen elitserien då. Så jag spelade mina första matcher under Borken och jag kommer ihåg min första match mot Väsby borta när jag blev inkallad till rektorn. Jag gick i 9:an i skolan och blev inkallad till rektorn liksom. Jag tänkte, vad fan har jag gjort nu? Ja, går dit. Så tänkte jag, nej, jag kände att jag inte hade gjort något och så. Du får ledigt resten av dagen för du ska åka med A-laget och spela hockeymatch. Borken var ju lärare på skolan där jag gick också. Så att då var det dags att spela sin första division 1-match. Och det var Väsby borta, kommer jag ihåg. Och jag vet inte om det var... Varför han inte hade sagt det tidigare, men det var väl ett sätt för att jag inte skulle bli så jävla nervös. Så att det kom ju så här bara, så då var det bara hem och packa grejerna och sen ner på SDIP som det hette ute i rinken då. Och sen gick bussen därifrån till Väsby, så att ja, det var en häftig grej. Och sen spelade jag i A-laget något år och Borken stack ju vidare från Nynäs till Hammarby. Och sen när jag var... Tog jag han över Djurgården sen och då ringde det ett samtal hem till morsan och farsan. Jag var i Alperna och åkte skidor och jag är ingen skidåkare. Men när jag kom hem så berättade de att ja, Leffe Bork har ringt och han skulle ringa igen när du kom hem. Och, ja, så ringde han och frågade om jag var intresserad av att komma till Djurgården. Och det var man ju såklart. Det var ju liksom, det kunde man ju inte ens tänka sig liksom, att man var aktuell för det. Så att, ja, så var det. Så det var jävligt spännande. Det var en, så Borken har ju betytt en del kan man säga. Han tog upp med A-laget i Nynäs och han plockade mig till Djurgården. Så att, ja, på den vägen är det. Så när jag var 15 där så spelade man ju både BJ, AJ och lite A-lagshockey och tränade liksom mycket. Och det var aldrig någon som... Man pratade aldrig om att det var för mycket utan man älskade ju bara att spela hockey. Så att det var ju en dröm som gick i uppfyllelse att man kunde få spela så mycket hockey. Och sen att man då... Fick chansen att komma till Djurgården som var ett storlag. Det var ju liksom helt fantastiskt. Så att, ja, det var riktigt kul. Egentligen var jag nog kanske en bättre fotbollsspelare från början. Så, men på den tiden fanns det ju inga inomhushallar som man spelade fotboll på vintern. Och då var ju barmarken liksom, det var ju pulsar. Det var ju snö på den tiden, kändes det som i alla fall. Så att, nej, på något sätt så... Tyckte jag väl hockeyn var lite roligare så då föll valet på det och sen då när man fick chansen att komma till Djurgården där så ja, så vart det. Men jag, som du säger, det är liksom, man har hållit på med alla bollsporter som kan tänkas liksom. Och alla idrotter som, det är så. Och det tror jag är bra också att man håller på med mycket. Jag tror att man kan ha glädje av det när man väljer sin slutgiltiga sport, att man håller på med mycket. Jag tror att det är. Hjälper till. Sen var jag ju liksom. Jag var ju både i Djurgården. Men sen så var ju Nacka. Var ju farmalag till Djurgården då. Så att jag var ju 2 svängar där. När Torgny Bendelin var ju tränare i Nacka. Så vi var ju många unga spelare. Ken Holt, jag, Garpenlöv. Flera stycken som var den. Rickard Rauge var ju en sväng i Djurgården. Och var i Nacka och. Björne Torssell och vi var en hel hög med folk som har gått den vägen liksom. Det var väl lite av idén att man tog unga killar och sen utvecklar man dem i division 1-laget i Nacka liksom med under Torgnys ledning där så att för att sen komma tillbaks till Djurgården då, så att ja, så var det. Så jag var ju där under Borkens tid och sen när Bork försvann då var jag ju i Nacka och sen när Bork kom tillbaks kom jag ju tillbaks till Djurgården där så att. Min debutmatch så spelade jag ihop med
Särkjärvi och Bosse Berglund, kommer jag ihåg. Håkan Eriksson var ju normalt center där, men ja, han var skadad eller om han var sjuk eller vad det var. Så där tror jag gjorde min debut i Elitserien mot Björklöven bort. Kalle Lilja var back och sen om det var Stefan Pärlström kanske. Ja, men det jag upplever och upplever faktiskt än idag, det var ju att vi verkligen var en kärna. Alltså när jag träffar till exempel Roffe så är det ju som om det var igår. Alltså man har starka band, även fast det var jättelänge sedan man spelade ihop, så känns det som att det var något speciellt. Och det kan inte jag påstå att jag har upplevt. Jag har ju ändå spelat i ganska många lag. Det är Djurgården som sticker ut där. Och det var ju, jag tror att det var för att vi hade en viss typ av spelare. Det var tävlingsmänniskor ute i fingerspetsarna och alla liksom ville vinna till varje pris. Och då menar jag till varje pris. Det är någonting som lever kvar. Och det är väl det som jag tror är den så kallade Djurgårdsandan. Att liksom spelare fostrades in i en speciell anda. Och sen så liksom när det kom nya spelare så fostrades man in i det där. Och det var tuffa tag, det var ärliga tag, det var stenhårt och det var tävling. Och det är liksom, ja, ibland gick det väl överstyr, men det var aldrig liksom, det var aldrig någon som var långsiktigt arg på någon annan, utan det var i stridens hetta. Det var liksom, ja, det var en stenhård konkurrens om platserna och alla ville spela. Så ja, det var väldigt speciellt, och det har jag inte upplevt. Ja, kanske då, när vi var som bäst i Vita Hästen och var nära att gå upp i elitserien då, när Torgny Bendelin var tränare där, då hade vi någon samma känsla i det laget. Då, det laget var ju också byggt på unga spelare som hade varit i elitserien men inte fått fäste där och sen blev värvade dit. Så att det var ungefär samma, fast det var bättre spelare i Djurgården och liksom större konkurrens såklart. Men det är väl det som jag känner är liksom var känslan, och det var ju jättestort att få vara där och under den tiden med de grabbarna. Det var ju fantastiska killar och är fortfarande. Det är liksom, ja, det var något speciellt. Det var en anda som liksom, som gick att ta på något sätt. Alla var beredda att göra vad som helst för varandra, och det är liksom, ja, det var väl det Borken försökte skapa med den typ av karaktär som han värvade dit. Det tror jag absolut var hans huvudsyfte med de spelartyperna han hade. Så att, ja, nej, det var mycket roligt och mycket, mycket bra för min egen utveckling var det också. Sen var det stenhård konkurrens. Man kom ung och halva laget var ju landslagsspelare, så att, och kanske till och med fler. Så att det var ju stenhård konkurrens, men härligt att få vara i den miljön. Det var ju allt från att man skulle liksom läsa böcker för att liksom bredda sitt, ja, sina sinnen, och det var ju alla möjliga konstiga grejer som vi tyckte, men det var ju, han hade väl säkert en tanke runt det där att liksom, läser du mer böcker blir du lite mer intelligent och det kan du ha mer ut på planen. Det var ju det här med de här överlevnadsmarscherna liksom, var ju att testa mentala gränser, och det var ju liksom hela tiden var ju att hitta utveckling hos spelarna. Sen vad vi tyckte om det då, det var väl si och så ibland, men vi gjorde det och jag tror att det var bra för oss, det tror jag. Men det har man ju fått lite mer perspektiv på nu än vad man hade då kanske. Då tänkte man, fan, ska jag läsa en bok? Jag läser inga böcker, men det fanns säkert en tanke bakom det, absolut. Ja, jag vet inte var jag ska börja, men jag tror att Vemdalen var ju året innan den så kallade huggormsmarschen, eller vad man, överlevnadsmarschen som liksom var ut. Vi startade ju på Hovet och åkte buss och hamnade ute på Vaxholm. Och vi hade ju ingen aning om vad vi skulle. Utan vi trodde ju att det var ett normalt träningsläger som många hade ju med sig. Det var ju, ja, tennisrack och det var ju lite gott att äta och det var ju allt möjligt. Så att,
Och sen var vi väl på någon föreläsning första kvällen där det var några befäl som höll det då, som berättade lite grann. På den tiden var det ju bildband, det var ju inte PowerPoint, det var ju bildband, så de visade ju lite grann vilka växter man kan äta, och vi skulle notera i anteckningsblock och sådär vad man kunde äta. Men vi la ju inte liksom någon vikt vid det, utan vi tänkte men det här är väl bara lite information. Och sen så sa de efter den här föreläsningen att nu är det frikväll och imorgon bitti är det frukost den och den tiden. Och sen så gick vi in på logementet och liksom trodde att det var så. Vi trodde att det verkligen var så, men det visade sig att jag tror vi var nere i gympasalen och spelade fotbollstennis och sådär rätt sent, och sen så satt vi väl på logementet och spelade lite så här pokertärningar, liar kallar vi det för, och det blev rätt sent, så gick vi och la oss, och sen så mitt i natten blev vi väckta, så vi fattade ju inte varför vi blev väckta mitt i natten, men då skulle vi ut och springa, och vi gjorde det, för de sa att vi skulle springa för att sen få frukost, och vi tänkte okej då, vi springer för att sen få frukost. Men sen när vi kom tillbaks, då var det ju uppsittning i en buss, då hade de ju tagit alla våra grejer, och sen körde de ut oss på en väg, och där fick vi liksom typ strippa av oss allt utom kalsonger, och sen la de ju i en ryggsäck liksom det vi fick ha med oss, och sen så startade det ju där, och då började vi väl fatta att det kanske inte var ett regelrätt träningsläger, utan det här var något annat. Och sen så tog de väl ut tre stycken gruppledare som vi delades upp i tre grupper. Jag tror att, om jag inte kommer ihåg fel, så var det Kalle Lilja, Stefan Pärlström och Pelle Göransson, tror jag, som var de som höll i varsin grupp. Och sen så fick de en karta, och vi tog till och med blodprov för att kolla så att inte liksom vi skulle drabbas av för mycket näringsbrist och sådär, så att de hade koll på oss rent fysiskt fall någon skulle däcka, så de visste vad det handlade om. Så att, och sen så höll det där på, jag tror vi höll på i 4 dagar utan mat, och det var ju hela tiden tas från en punkt till en annan, och det var ingen lek i alla fall. Det var en mental prövning som hette duga, kan man väl säga. Och jag vet inte. Vi fångade huggorm och vi åt huggorm, och det var levande kaniner som vi slog ihjäl, och det var maten vi fick, och det var ju inte alla som var helt bekväma i det, kan man säga. Så att, kul att ha varit så här efteråt, är det ju riktigt roligt att ha varit med om det, men jag vet inte om jag skulle göra om det just idag, men jag vet inte. Det är kul att ha varit med om det. Och jag har massa kort som jag ibland tittar på från den här tiden, och det var liksom, det var tufft, kan man säga. Men det var väl meningen att flytta de mentala gränserna, och det var väl lite samma stuk när vi var i Vemdalen året innan, så fast det var inte alls på samma sätt. Det var ju mycket tuffare år två, men det var väl en försmak. Han testade väl året liksom lite grann vad vi gick för, och sen så fullt ut så gjorde vi det ju år två där, och så att, men det var kul att ha varit med om, kan jag säga. Men återigen så är jag helt övertygad om att alla lag skulle inte göra det där, alltså de flesta skulle vägra, men vi var krigare, och vi gjorde det, även om vi tyckte kanske inte att det var, vi undrar väl kanske vad syftet var, men det var ingen liksom, vi gjorde det, och det är liksom, jag tror att det stärkte en mentalt liksom kopiöst, för det var ju, alltså vi bytte ju skor med varann för vi hade såna jävla skavsår, bara för att få skavsår på något annat ställe, och det var ju folk som gick och sov, hallucinerade, har man inte varit med om det så är det svårt att beskriva, men det var tufft. Och det var så här efteråt kul att ha varit med om det igen, säger det. Det var nog tanken också att kitta ihop gruppen och liksom göra det. För budskapet var ju liksom att spelar ingen roll, är det någon som svimmar eller någon, så gruppen, ni tar hand om varann. Är det så att ni får bära en, så bär liksom. Det var ju liksom det som var, och det hade vi gjort om det hade hänt, så att
Jag tror att det stärkte många rent mentalt, även om det var liksom säkert många av oss som funderar just då, vad fan håller vi på med? Men jag tror när man utsätts för saker som man inte är van vid och som inte är så vanliga att folk, jag tror att det stärker en mentalt, och det tror jag att vi hade nytta av, absolut. Ja, och då, jag menar, under de dagarna, alltså, vi var ju i full aktivitet i princip hela tiden. Vi sov ju inte på 4 dygn. Det var ju hela tiden, blev vi ju väckta bara för att testa våra psyken. Och då skulle vi från, och jag kommer ihåg en gång när vi låg i ett potatisland. Och jag menar, vi krafsade upp potatis och naglarna liksom var ju helt, det var ju nästan som de låg bakåt. Och när vi hade plockat liksom en ICA-kasse full, då skriker de, inte när vi lägger oss ner och börjar plocka, utan när vi var klara att vi skulle släppa potatisen, och vi gjorde ju det också, så dumma som vi var. Jag kommer ihåg Arto Blomsten och jag, vi paddlar runt och frågar efter bröd till båtarna som låg där, men ja, nej, det var, och jag tror att, jag kommer inte ihåg, men jag tror om Kalle Lilja hade smusslat undan en 100 och gömt den i en karta. Jag för mig det. Och vi skulle gå till kiosken för att köpa choklad. Vi funderade i gruppen på vad kan vi få energi av. Vi kom på men choklad måste vara det bästa. Och går dit. Och det var en tjej som jobbade där och hon öppnade så glatt. Och vi såg väl ut som skit, för det här tror jag var tredje dagen. Vi hade inte dörr. Jag såg för jävliga ut och var helt... Ja. Och hon frågade, är ni från Djurgården Hockey? Och vi tänkte ju så här, åh, en människa som har medlidande, perfekt. Ja, är bra, drog igen luckan. Era ledare har varit här och sagt, ni får inte handla. Då bara, vad fan? Ja, att vi inte välte kiosken då, det är obegripligt faktiskt. Men ja. Ja, det är grejer så här som man, det glömmer man ju aldrig liksom. Så att, ja. Häftigt att ha varit med om det, men så att de hade planerat noga, ledarna, de hade till och med koll på kiosken om någon hade smusslat undan, för vi fick ju 2 kronor per man för att kunna ringa, på den tiden fanns det ju mynttelefoner, så att vi fick ju 2 kronor per man som vi skulle ha med som nöd, fall någonting hände så skulle vi kunna ringa, men ja, det var häftigt, kul att vara med om faktiskt. Och jag menar, jag tror att Borken hade det som plan också, att det handlar inte bara om det fysiska, utan det handlar också om det mentala, att liksom flytta gränser, inte bara de fysiska gränserna utan även de mentala gränserna. Och det kan jag ju så här efteråt, när man har varit tränare i många år, så är det ju, alltså, det är det mentala, det är där skillnaden är, de som kommer till jobbet varje dag och gör jobbet, de blir oftast bäst liksom. Inte de som är bra när det är sol ute och känns jävligt bra om man har medvind liksom. Och sen när det är lite jobbigt emot, och idag vill jag inte spela. Jag tror att det mentala spelet är otroligt viktigt. Och det tror jag att det var syftet att vi gjorde det, det är jag helt övertygad om. Jag tror det skapade en... Även om det var starka karaktärer i den gruppen, så tror jag att det skapade ännu starkare karaktärer. Liksom. Förutsatt man för saker, alltså, man tål otroligt mycket mer än vad man tror. Man, det gör man faktiskt. Så att jag tror att även om den gruppen var väldigt stark, var starka karaktärer och många var starka mentalt innan, så tror jag att det gjorde att vi blev ännu starkare. Och det tror jag är... En av anledningarna till att just man känner den här känslan när man träffar grabbarna. Liksom, man träffar ju inte alla jätteofta, utan det blir någon gång lite då och då. Men ändå, det är en sån jävligt genuin känsla när man träffar varandra. Och den är uppbyggd genom blod, svett och tårar faktiskt. På riktigt. Det är inte en spelad liksom, känsla, utan den är på riktigt. Den är djupt inborrad i själ och märg liksom, så att det är väl så, känner jag i alla fall, och jag vet, jag har pratat med många, de känner precis likadant, så att jag tror att det
Det var unikt. Och det var ju liksom unikt för det där laget. Vi gjorde saker ihop som inte många har gjort. Och det är liksom knöt jävligt starka band som lever än idag liksom. Och bara det är ju lite häftigt. För det här, det är ju några år sedan. Det var ju inte igår liksom. Ändå känner man de här. Man känner de banden väldigt starkt. Sen tror inte jag att det går att göra det med alla lag. För alla pallar inte att göra det. Men just med den gruppen gick det att göra det. Så att jag är tveksam till. Ja, det är det jag sa förut. Och det här laget med Vita Hästen hade kanske gått att göra samma grej på. Men inget annat lag som jag har spelat i hade det inte gått. Det tror jag inte. Så att. Nej, det var unikt. Det var mycket tävlingsmänniskor kan man säga. Ingen ville ge sig. Ingen ville vika sig för någon annan. Så är det. Och viker man sig inte för varandra så vill man inte vika sig för motståndarna heller. Det tror jag. Det var nog huvudsyftet i grund och botten. Liksom. Han handplockade liksom karaktärerna. Men sen så finputsade han lite till med liksom det här mentala träningen. Och den fysiska träningen var ju också. Vi tränar ju riktigt, riktigt bra. Riktigt hårt liksom. Det var nog både fysiskt och mentalt så låg vi väl precis på gränsen hela tiden. Och det var väl jättebra tror jag. Jag gick till, ja, efter, för Torgny Bendelin tog ju Vita Hästen. Så då, och de gjorde ju en storsatsning där nere i Norrköping då. Så då värvade han dit mig då. Så var jag ju där. En säsong först. Och sen flyttade jag upp och spelade elitseriehockey med Skellefteå. Och sen värvade Hästen tillbaks mig igen då. Så ja. Så vart det. Och sen har det varit lite runt om. Och till slut hamnade jag i Nyköping. Det var jag avslutade min aktiva karriär i Nyköping. Jag var nere i Tingsryd, Oskarshamn och runt lite där och sådär. Så att jag avslutade den i Nyköping. Med Lillkenta som tränare. Som också var en av dem som kom andra svängen när Morken kom ju Lillkenta. Vi spelade ihop ett år där i Djurgården. Så han kom ju från Huddinge. Han flyttade ju ganska sent från Huddinge. Han var ju ganska bra i Huddinge i många, många år. Men det dröjde rätt länge innan. Han var ju hyfsat gammal innan han tog steget till Djurgården. Och sen så fick han väl en bra karriär där med landslag och Lugan och sådär. Så att, Så var det. Det var ju, där dög det ju inte att åka omkring och vara dålig. Det fick man ju veta i så fall. Och det var ju inte av en spelare utan det var ju liksom alltså var och varannan alltså, alla hade höga krav på varann och det var ju liksom det duger inte att åka omkring och vara dålig. Och det är dit man ska komma. Det ska ju inte vara en kille, en spelare som driver det. Utan det ska ju liksom, alla ska ju ha samma inställning. Alla ska ju ha de egenskaperna att man driver varandra. Liksom. Och det är det jag menar, det var ju tävling om allt. Det var inte den lättaste vägen som gällde. Utan det var ju liksom, det var krig. Och det var liksom, men ja. Jag vet inte, det. Det var ju starka profiler i laget så det var ju det kanske var lätt att vara spelare då men det var ju liksom det fanns ju en uppsjö av spelare Jens Öhling jag menar han var väl ingen sån som pratade så där men du visste ju vad du fick när Anders Jonsson, Peter Nilsson och alla de här det var ju spelare som levererade alla dagar i veckan vilken tid på dygnet som helst liksom. Det handlade inte om liksom, om det var bra eller dåligt väder utan de var professionella i det de gjorde och liksom gjorde det till 100% liksom. Så att, och Janne Claesson alltså, vi hade ju en mängd av sådana spelare liksom. Det var ju bara sådana nästan. Så att då är det ju lättare men det gäller ju liksom att få in det tänket och den attityden i spelarna liksom. Så är det ju. Och det är lättare om man har några för då fostrar de, då blir andra likadana. Det är liksom så det är ju bra om man har Micke Allén
karaktären, om det är fler som har det, så då driver man ju varandra på träningen, och då, det är ju liksom, det är vägen till utveckling i alla fall. Och det är det jag menar liksom lite grann med det här, att jag sa det förut om det här med att när vi tränade, så det kunde vara krig ibland. Så var det. Jag kommer ihåg när vi var på träningsläger i Finland, och Orvar Stamberg och jag slogs som helvete på en träning. Men liksom efteråt så var det ju liksom, ja, men det var på träningen, för att det föll så att det blev så. Men det var ingen som tittade snett på varann efter det, utan vi tog varann i hand, och sen var det bra med det liksom. Men det var ju hela tiden på gränsen på träningarna liksom. Det var ju liksom dels för att gjorde du liksom, låg du inte på 100% av din kapacitet, ja, men då var det inte aktuellt att spela. Så var det. Du kunde inte åka runt och göra det på halvfart liksom. Så säger inte jag att man ska slåss, det är inte det jag pratar om, men det händer. Hockey är en kampsport, och det är ibland händer saker, och då liksom, men det som är viktigt är ju liksom att man inte, och jag menar, ju starkare grupp man har, ju tuffare kan du vara mot varandra utan att det liksom, man springer och tittar snett på varandra, utan när det är klart så är det klart. Men är det lite halvbra lagkompisar så här, och en sån grej skulle hända, då springer du och tittar snett på varann i resten av säsongen och tycker att den där jävla idioten. Och tycker du det, då kommer du inte göra ditt bästa för den. Om den spelaren gör ett misstag, kommer du inte vilja reparera det. Men om du liksom är så här tight, då hjälper man varann i alla lägen, och då täcker man skott med huvud om det behövs. Oavsett om det var den jag slogs med dagen innan. För att man har liksom så jävla starka band till varann. Sen är det ju liksom självklart att man inte ska åka och liksom slåss. Det är inte det jag säger. Men liksom man måste skapa en tävlingsmentalitet. Och ibland då när det är som hårdast, då kan saker och ting hända. Men man måste se skillnad på att det hände här. Sen är träningen slut. Jag menar, då är det liksom en klapp på ryggen och så garvar man åt det liksom. Men det där kan vara svårt. Den balansgången kan vara svår. Men jag tror, och du har ju pratat med en del av de spelarna som spelade då, att upplevelsen var nog att det var ganska tufft och hårt. Vi hade tufft och hårt klimat, men det var jävligt liksom, vi var jävligt bra kompis och är fortfarande liksom. Och det har jag inte upplevt liksom i så många klubbar, så är det. Ju tuffare man kan vara mot varann liksom, utan att det, liksom, man springer och tittar snett på varann, desto bättre shit får man i laget, tror jag. Man shittar ihop bättre, det tror jag. Så att jag tror att det var våra styrkor var just att det var så tävlingsinriktat i allt vi gjorde. Det spelade ingen roll om det var på isen eller om det var uppvärmningen, fotbollstennis eller, jag menar, det var ju världskrig om vem som skulle vinna. Det spelade ingen roll vad det var, eller var det ett löptest, eller det spelade ingen roll. Alla skulle vinna bara. Ingen ville förlora. Och det är en unik känsla liksom. Det är inte ofta det är så. Utan oftast är det så att det spelar ingen roll. Vi skalar av det här, sen är det klart liksom. Men det var det inte. Utan alla ville verkligen. Och så var det ju liksom, det var ju prestige mellan alla så där, och man ville vinna. Så oavsett vad man gjorde liksom. Så att häftig känsla. Och när man pratar om det så här, som man inte gör jätteofta, så man får ju bilder, och man känner ju verkligen, man känner känslan i kroppen än idag liksom. Faktiskt. Man kan locka fram det. Det är häftigt.